För dig som fyller ditt torg, jag är i julaktuell. Alla i ring omkring dig, vi står och ser och vi vill marschera. Bocken, nicken, nej, jag snur oss omkring, danser för dig med hopp och sprätt och spring. Önskar dig och hjärta alla goda ting och si mig så vill du mera. Gratulerar! Jag ska behålla en sån. Som du får om där, ja. Sån, ja. Ska du blåsa? Får du blåsa? Oj.